En man, en kvinna, en måne, en natt i november. Han har armarna runt hennes hals, men hon sliter sig fri. Han står som förstenad, hon snubblar på spetsiga klackar. Jag ser en skymt av ett naket ben när hon försvinner förbi. Jag sitter åter här på bänken, vill minnas precis hur det kändes. Fast berusningen är borta, är det någonting som berör? Detta urgamla spel mellan en man och en kvinna. Och så jag i en klassisk pås utanför. Hon fyllde 20 den sommaren, jag såg hennes iskalla skönhet. Jag var 16 eller 17, men mycket äldre ändå. Jag var full av förväntan, denna eviga rastlösa längtan. Hon hade avancerade idéer som jag genast nappade på. Hon sa hon skulle lära mig allting hon visste om kärlek. Och jag la mig ner och blunda och sa, var god och förför. Efteråt var jag förlorad, förvirrad, för evigt. Och hon var ledsen och arg för att jag ställde mig helt utanför. Hatt utan ansikte, slips utan hals, det är min overklighet. Människor på språng i en tillvaro utan protest. Hur en tecknen från ovan ska tolkas så kan du vara säker på. Att i dödens närhet som livet betyder som mest. Jag vill inte ha makt, inte ha prakt, men det vill jag ha sagt. Ge mig en anständig lön för det jobb som jag gör. Med möda och stolthet pränta ner sitt namn. Du ber en bön och du undrar om det är någon som hör. Världen är hennes.
resa och kanske en dag kommer hon till dig och berättar hur det känns att vara utanför.